Breaking news. Corona har nu kommit till Sverige. Jag träffade en tjej på skidsemester i Verona. Vi kysste så det pirrade från huvudet ner till tårna. Sen viskade hon någonting som faktiskt gjorde mig förvånad. Hey baby, jag har corona. Jag har corona. Jag vaknade med feber, stoppa i mig 2 Ipren. Så jag satte mig på flyget, det var ingen mer med det. Jag gick runt i kabinen för att träffa folk och skåla. Det här är kapten som talar. Ni har corona. Ni har corona. Jag landade på Bromma och tog bussen in till stan. Jag hälsade på min brorsa och jag pussade hans barn. Sen så frågade jag om de hade Lypsyl som jag fick låna. Sorry brorsan, du har corona. Nästa helg gick jag till krogen för att haffa mig en tjej. Lite hosta har väl aldrig stoppat mig. Jag beställde 10 bira för jag brukar aldrig snåla. Det slut på Carlsberg. Funkar corona? Funkar corona? Jag är lite hängig, ändå känner jag mig fri. Snart så dansar alla svenskar efter samma melodi. Varsågoda för en sovmorgon som varar i 1 månad. Grattis Sverige, ni har corona.